Klimatkrisen är mänsklighetens kris. Lyssna bara på vad forskarna säger. If Sweden is to meet the commitments, the temperature and the equity commitments it signed up to in the Paris Agreement, it needs to phase out the use of all of its fossil fuels by 2035. That's just 15 years from now. Consequently, the science and the maths make it really clear that Preem's proposed development is completely incompatible with the Paris Agreement. Om du förnekar detta, kan du se barnen i ögonen och säga att du vet bättre än vetenskapen och att du struntar i deras framtid? Och du som känner tveksamhet inför allvaret, fundera på om du vågar se dina barn i ögonen och säga att du chansar om deras framtid. Det gör inte jag.